Jag tycker ju generellt att det borde vara körkort på att driva eget företag då. En kurs är alltid bra. Och sen finns det ju då till exempel böcker som innan du säger upp dig med Robert Kiyosaki. Den täcker juridik, den täcker ekonomi, den täcker alla saker som du bör ha med dig. Jag har inte gått en kurs, men ett och ett halvt år senare är vi kvar och vi växer. Och det gör ju att någonstans så får man nog två val då när man börjar. Antingen så letar du upp rätt stöd och kurs ifall du saknar just det här som du var inne på förut med mentorer och kanske rätt folk runt om dig. Då tycker jag absolut, då har du till exempel Business Region i Göteborg, otroligt bra nystartskanal, och det finns en del andra också. Men jag tycker att det du ska ställa dig frågan är att okej, men om jag är här och går den här kursen och går in i det här systemet som den här kursen erbjuder, vad är mitt företag om 6 månader? Det ska du ställa dig frågan. Och så ska du vara väldigt kritisk när du tänker på det. Oavsett om de har favoritfärgen på tröjorna eller inte, det spelar ingen roll. Och då får man också, tror jag, då hamnar man oftast rätt. Men det är ett risktagande, precis som allt annat.